Inside Oskarshamn, vi står här med Johannes Salmonsson som ska visa oss runt, så jag lämnar helt enkelt över micken till dig. Tack! Visa er lite omklädningsrummet här i våran fantastiska hall. Det är inte det största omklädningsrummet om man jämför med andra lag, men det har sin charm. Så går man in här i materialarnas rum. Här har vi kaffe på morgonen, lite verktyg. Sen har de sina förråd, lite tröjor. Här har vi en böteslista. Det är, mina böter blir mindre och mindre för varje år. Jag hade ruggit mycket böter när jag var yngre. Nu ligger jag runt en 500 i månaden, så det är ändå bra. Olika namn på. Ja, det är väl som det ser ut i de flesta omklädningsrum. Det står inte Salmonsson på... Det står Levins. Det är, min ena son heter Levi, den andra heter Vins. Och den tredje sonen, han får inte vara med. Han... Jag har beställt klubben med Levins Sion. Han heter Sion då. Men varje gång jag beställt dem så har det blivit något fel med klubborna. Så han helt enkelt, han har inte gjort sig värd än. Han måste jobba på. Men någon gång kanske han kan få med på klubban också. Men jag älskar han lika mycket. Här har vi våra fantastiska skinnsoffer. Design, hög design från något fint italienskt märke. En liten tv. Här brukar vi då ses på morgnarna, sätta på lite Nyhetsmorgon, sitta och snacka lite. Så har vi våra skåp här där vi hänger... Hänger av oss, byter om. Ja, det är ganska spartant. Här är vårt lilla kök. Lite riskakor, jordnötssmör och yoghurt och lite... Men det är inte stort, som sagt. Det är den här lilla köksön vi har liksom. Men fan, det är ingen. Det går ingen nöd på oss. Lite hårprodukter och grejer. Fan, det ser inte bra ut. Det här är inte... Jag kan tänka mig att det ser ut i vissa lag. Det är väl liksom stora hyllor med hur mycket som helst. Men det här är vad vi har. Vem spenderar mest tid framför den här spegeln? Ja, Jonsson brukar stå och fixa med sitt hår och kamma sig mycket. Basic. Rakludder, basic. Nu har vi två toaletter. Här har vi en cold tub. Går ner och får lite fräscha ben. Benny invigde den. Ser man på bilden där. Hur kallt? Ja, just nu är det åtta grader, inte minus, det är 8 grader. Det brukar vara nere på 5. Så går man i där och det är tufft. Ja, här inne är tränarrummet. Inga... Vill man inte vara, eller vill man det? Nej, här vill man inte vara. Det är eller ja, det beror på. Det är kul att vara här om man spelar bra, det är inte så kul om man inte spelar bra. Men, nej, inte, man vill inte vara där för mycket. Ja, då är det bara hjärtat kvar då. Vårt omklädningsrum tycker jag är superfint. Perfekt size, det får inte vara för stort för du vill ändå känna liksom närheten när man sitter och snackar i pauserna. Det är fint, så har vi en stor touchskärm. Det är ju liksom lite nymodigheter som inte fanns när jag började spela. Här håller man på, man kan rita och sudda och olika färger och spela upp video. Så där håller de ju på för fullt. Så det har gått framåt. Det finns inte, alltså grejen att det är inte så mycket att visa liksom. Det är ganska spartant. Du kan visa din plats. Ja. Här är det liksom ordning och reda. Allt ska hänga likadant. Hänger man byxorna på fel krok, då är Benny irriterad. Så det är, ja. Nej, det är inte så mycket. Har du goda grannar? Ja, absolut.
Vem jag än hade haft hade varit bra. Nej, men det är bra. Jonsson brukar sno lite tejpa med bara. Han är dålig på att ta med egen tejp. Och han är så slarvig faktiskt. Jag får ofta plocka undan efter honom. Men... Vem brukar snacka mest här i omklädningsrummet då? Ja, det är nog jag. Ja, men vi brukar ha lite, det är som en liten hörna här. Där vi brukar gå igenom, sitta och snacka, bjäbba om allt möjligt. Inte så mycket hockey kanske, mest livet i allmänhet. Så, nej men det jag ska säga att det är i den här hörnan det händer i det här omklädningsrummet. Klubbmärket här, det får man ju inte trampa på. Nej, ja, framförallt våra tränare trampar ju där otroligt mycket. Det är helt sjukt att de inte får mer böter, för att de trampar ju som att de inte har en aning om att den regeln finns. Där får man inte vara. Jag vet inte vad som är godkänt att göra på det här klubbmärket. Men ja.